Det är ju faktiskt så att i Värmland är något vi kan vara stolta över, så är det att vi kan fan med säga skål bättre än de flesta andra. Våra landskapsblommor är skogsstjärna. Vi kan också dricka våra landskapsblommor vi. Det är fan inte många som kan göra. I Närke har de gullvivare. Går det inte att röka en gång? Men ni kan göra det med viss finess. Jag ska visa er. Hej alla barn, nu blir det barnprogram. Titta nu här vad farbror Frej tagit fram. Ett glas med hembränt och nu ska ni höra vad man med ett glas hembränt kan göra. Släng i en trio. Och fiffel i bang, så har vi gjort lite Torsby-champagne. Det är en höjdare. En får dricka snabbt innan bubbla tar slut, men det brukar inte vara några problem. Men det är liksom Fryksdalen, det är Klarälvdalen. De har en annan variant. De tar halva glaset med hembränt, sen går de till laggården. Lägger glaset under juveln på koa och så sprutar de mjölken rätt ner i glaset då. Så färskmjölken lägger sig i fettschatteringar så lite grann och så blir det lite skumma på kanten. Trycker du dit i hackhörskivor på kanten på glaset. Har du en råda cocktail, det är som en liten medalj i sig, kanon alltså. Hela kostcirkeln följer med. Ibland är det ju bara problemet att törsta finns där men bena ber den inte. Vad gör den då? Då driter den i mjölkar, vet du. Då tar du hembränt ända upp i kanten. Men hackarskiva är kvar. Då har du en Sysslebäck Sunrise. Då är du längst upp. Ja, i Höljes, där har du ju också en grej. De tar halva glaset med hembränt, sen fyller de på med motorolja. Burnout heter han. Smörjer hela kroppen. Sen har vi Västra Värmland, där är ju lite flottare. Det är ju liksom, de har ju fått lite oljepengar. Det är till och med folk som flyttar till Eda nu för tiden och köper hus. Det är helt otroligt. Det är norskri och så här, men ändå. Ja, ja, det ökar väl inte intelligensen där, men ändå. Men det är lite flottare, vet du. De tar halva glaset med hembränt, sen går det till karvkärra i Töcksfors. Så tar de ketchupkorven som hänger i lucka och sprutar upp till kanten. Lägger ett sånt lager aromat på det sen. Har du en Bloody Mary från Årgäng? Det är en höjdare. Ja, det var lite drinktips. Ja, finnerna är törstigare faktiskt. Hej alla, bara nu blir... Ja, du vet, det går inte så jävla fort där heller. Det har inte så mycket att se framåt. Jag tänker på de två finnerna som mötte varandra och säger han inte till den. Du Pekka, kommer du på mitt kalaset? Jag vet inte, är du. Blir det någon sprit då? Jo, för fan, på mitt kalas blir det alltid sprit, vet du. Ja, men då undrar jag, blir det någon knivslagsmålet? Jo, för fan, på mitt kalas blir det alltid knivslagsmålet, vet du. Ja, men då undrar jag, blir det någon nolla? Jo, för fan, på mitt kalas blir det alltid nolla, vet du. Bra, då tror jag kommer. Men jag undrar, vad ska jag ta på mig för kläderna? Ja, vad fan, inte det är så jävla viktigt. Det blir ju bara du och jag, Pekka.